Är alla hålen? Vilka då? Du vill ju ha mig ju. Ska du? Okej, ja just. Vi är redo. Ja, vi sätter igång direkt. Som vanligt. Vanligt. Ja. Jävlar. Porschen som vi ska wrappa. Den ska bli i en läppstiftsröd färg. Jag nämnde det i förra avsnittet. Vi ska klä hela bilen, så haka på resan. Visa folien lite snabbt va? Och det här är en Oracle. Ja, det är Oracle det. Ja, så att jag tror att det kommer bli coolt. Vi är redo. Ja, vi sätter igång direkt. Som vanligt. Ja. Då är vi inne på dag nummer två. Vi har fått hela den sidan gjord. Motorhuven, skärmar. Så nu ska vi ge oss på den högra sidan. Vi har precis linat upp bakskärmen här. Och sen är det bakstöt och lite annat kvar. Vi ser hur långt vi hinner idag. Jo! Bilen är folierad. Vi har gjort höger, vänster sida, bak, allt, tak. Nu är det bara speglar och front kvar. Men den här fronten, den är inte leken med. För det första så är ju huven som ett stort täcke, som ett paraply överallt. Så vi öppnar här till en början. Men om vi tittar här nu, så som sagt, då har vi bara fronten kvar. En lite komplicerad front, så den kommer ta en stund att fixa. Men vi kommer att bli klara med den idag.
Sådär, då var Porsche Macan färdigfolierad i en Oracle matt metallic röd. Det var riktigt tjusigt med alla svarta detaljer och en matt folie på det här. Så nu ska vi vänta in kunden som ska hämta sin bil. Och vi ska faktiskt filma henne lite grann hur hon reagerar när bilen är nyfolierad och sådär. Är ni intresserade av att foliera er bil eller kanske solfilma er bil? Då skriver ni till oss så tar vi hand om er. Vi finns på Instagram och Facebook. All information finns här nere. Vi ses i nästa avsnitt. Hej! Hej! Wow! Oh my god! Shit, vad fin den är! Jesus! Alltså kolla Daniel, det är matt va? Ja, vi är ganska nära va? Ja. Shit, vad fin! Oh wow! Vad fint det här. Vad hamnade vi på? Vi hamnade på tre fulla dagar. Alltså det är som en ny bil, den är så gammal så gal. Snyggt va? Ja, det där var bra. Shit, vilket lyft det blev. Det är bättre än silver det där va? Mycket bättre. Ja. Bra jobbat.